En liknande tjänst är Doodle. Det som är praktiskt med Doodle är att där ser de som svarar vad de andra har bokat redan innan de själva avger sitt svar. Och det kan ju vara väldigt praktiskt, till exempel om det är så att vi inte ska hitta en gemensam tid, utan jag vill boka varsin tid med Adam, Beata, Cesar och Doris. Och då är det ju viktigt att de vet vilken tid de andra har tagit. Så att den här går givetvis också att använda för att schemalägga någonting där vi ska träffas alla. Men jag tycker den är särskilt bra till just det när jag ska boka individuella tider med folk. Anledningen till att denna inte är min superfavorit rakt av är väl framförallt att jag tycker att Scheduled Runs är snyggare. Doodle finns på www.doodle.com. Och för att lägga upp en bokning här så klickar jag på schemalägg en händelse. Skriver upp till exempel samtalstider. Fyller i om jag vill, mitt namn och e-post ifall jag vill. Klickar på nästa. Och sen så väljer jag datum som jag vill kunna boka in tider på. Och det är så att jag har tider den 16, 18 och 19. Och sen går jag vidare till nästa. Och här kan jag lägga in en eller många tider och den är rätt så snäll. Jag ska se om det funkar. Men jag kan egentligen skriva vad jag vill i de här rutorna. Jag skriver 8 till 9 i första rutan och sen har jag en tid 11 till 12 och sen har jag en tid 13 till 15. Om det ska vara exakt samma tider de andra dagarna så kan jag göra så här. Kopiera och klistra in första raden. Annars fyller jag ju i för varje dag. Hur det ska vara. Jag tror jag gör den. Kopiera och klistra in första dagen. Fast på torsdag ska det inte finnas någon tid 13 till 15, så den tar jag bort. Och sen klickar jag på fullborda. Och då blir det ungefär samma sak här, att jag har nu en länk som är den jag ska skicka ut till mina deltagare och en annan länk som är den jag ska skicka för att se vad som har hänt. Och jag har möjlighet att klicka här direkt för att spara dem som bokmärken, så jag tar faktiskt och sparar bägge två. Deltagarlänken och administrationslänken. Och så om vi ska ta och titta på hur det här ser ut för deltagarna så går jag till Participation Link. Och då är det Adam som kommer in. Han är först av alla. Så Adam kan ju helt enkelt då bocka i den tid han vill ha och klicka på spara. Sådär. Nu kommer Cesar. När Cesar kommer in så ser han direkt att Adam har valt 13 till 15. Så då kan inte, han kan ta den tiden, men det gör inte Cesar. Utan han tar istället och väljer onsdagstiden. Och så sparar han sitt resultat. Och sen så kommer Beata in. Hon vill helst av allt ha måndag morgon. Så det väljer hon. Och slutligen så var det Doris tur. Hon ser vilka tider de andra har valt och hon vill gärna ha torsdag morgon. Så det tar hon. Och när jag vill se vad det är för tider som är valda så kan jag också gå in på Participation Link. I och med att jag ser direkt vad folk har valt, så ser jag vilka tider som är bokade. Eller så kan jag välja att gå in på Administration Link.